Hej! Den här filmen handlar om aktivitetsersättning vid förlängd skolgång. Vi har tagit fram den här filmen eftersom vi ofta får frågor från skolpersonal. Vad är aktivitetsersättning vid förlängd skolgång? Aktivitetsersättning vid förlängd skolgång kan sökas av elever med någon form av funktionsnedsättning. Ersättningen är till för de som behöver lite längre tid på sig för att bli klara med skolgången. Det går att ansöka om ersättning oavsett skolform eller när behovet uppstått. Det finns alltså inget krav på att en elev måste ha gått ett visst antal år i skolan för att kunna beviljas ersättning. Eleven kan få aktivitetsersättning under hela den tid som det tar för henne att skaffa sig grundläggande kunskaper till och med gymnasienivå. Vad behöver skolan göra? När en elev ansöker om aktivitetsersättning vid förlängd skolgång behövs en ansökan och ett intyg från skolan. Vad som ska finnas i intyget ser olika ut beroende på vilken skolform eleven går i. Om det gäller studier inom särskilda skolformer såsom gymnasiesärskola behövs oftast bara ett intyg från skolan. Om det är studier i ordinarie skolformer behöver Försäkringskassan ett intyg från skolan och ett läkarutlåtande. Några andra dokument behöver Försäkringskassan vanligtvis inte för att fatta ett beslut om aktivitetsersättning vid förlängd skolgång. Tänk på att ett beslut kan ta några månader. Därför är det viktigt att ansökan görs i god tid. Vad är viktigt att tänka på när eleven har fått sitt beslut? När eleven fått ett beslut är det viktigt att studierna påbörjas och fullföljs. Om eleven inte påbörjar studierna eller om eleven har längre frånvaro har Försäkringskassan i vissa fall rätt att hålla inne ersättningen eller helt stoppa den. Det är därför viktigt att Försäkringskassan får veta om en elev varit frånvarande under en längre tid för att inte riskera eventuella återkrav. Vad händer när eleven börjar bli klar med sin utbildning? När eleven börjar bli klar med sin utbildning är det dags att börja tänka på vad som händer sedan. Eleven ska i första hand vända sig till Arbetsförmedlingen och kommunen som är aktörer med speciella insatser för unga. För elever som behöver fortsatt rehabilitering finns det möjlighet att ansöka om aktivitetsersättning på grund av nedsatt arbetsförmåga. Det gäller för dem som på grund av sjukdom, skada eller funktionsnedsättning inte kan arbeta heltid under minst ett år. Om en elev planerar att ansöka om aktivitetsersättning på grund av nedsatt arbetsförmåga behöver Försäkringskassan en ansökan och ett läkarutlåtande. Tänk på att ett beslut kan ta några månader. Därför är det viktigt att ansökan görs i god tid. På Försäkringskassans webbplats finns all information vi berättat om i den här filmen. Där kan du bland annat läsa om hur man ansöker om aktivitetsersättning, vilken information som ska finnas i skolintyget och vilka situationer Försäkringskassan behöver ett läkarutlåtande. Vi hoppas att den här informationen ska hjälpa dig i ditt arbete.